Om man inte vet hur man, om man ska missa en lektion och inte vet vad man har gått igenom, då gör man så här för att ta reda på det. Att man börjar med att öppna sin Gmail. Sen kollar man på den sajten som jag har gjort för fysik. Den ligger under sites där. Och så klickar man då på Jakob Linder skrapan. Här finns det nu, beroende på vilken klass man går i, kan man kolla vart man ska, vad man ska göra. Låt säga att man går i någon av N1-orna på skolan. Då klickar man på den där fysik A för N1A samt N1C. Och så bläddrar man ner här bland kriterierna. Och så finns det då en planering för fysik A här. Den klickar jag på hämta. Och sen så vill jag öppna den med Adobe här. Och så kollar vi. Zoomar in lite så man ser vad det står. Och så är det ju vecka, just nu då när jag spelar in det här så är det vecka 45 då. Om jag missar den här veckans lektion så kollar jag här vad den kommer att handla om. Det är alltså Newtons lagar, sidan 91-96, Newtons första och andra lag. Så missar man då den lektionen, då läser man in det själv hemma sen. Sen fyller man i sin räknelogg efter det, när man har räknat uppgifter och sådär. Precis som vanligt, som om man skulle ha gått på lektionen.